Nej men ojsan, där är nu. God morgon, hur står det till? Ja, det är tidigt. 6 på morgonen drygt. Man får verkligen ligga i om man ska hinna åka mycket tåg under dagen. Och idag är det lite speciellt för att idag ska jag testa SJs nya bemannings- och servicekoncept. Man kör ett tester på ett sätt att servera och bemanna tågen och ska också vara kanske en annan typ av frukost under början på september. Och nu har jag kommit en bit in i testperioden så jag tänkte det kan vara kul att se hur det fungerar i verkligheten. Jag vet att andra har varit ute och rest och testat upplägget men jag har inte fått riktigt klart för mig hur det fungerar och hur det är upplagt. Så varför inte göra en egen resa själv? Idag tänkte jag resa fram och tillbaka upp till Gävle och kommer åka med 2 tåg som bägge har det här nya konceptet. Jag har bokat resan igår så att jag hoppas att frukosten finns med, hur den nu än ser ut. Det ryktas att det ska vara en påse istället för en bricka, men ja, det får vi se när vi kommer på tåget. Men varför inte hänga med och se hur det ser ut? Ja, gör det. Kom, nu går vi. SJ regionaltåg 706 mot Ålsta, Enköping, Västerås vid avgångstid 06:24 avgår från spår 17B. Ja, god morgon toven, jättevälkomna ska vara ombord. Kul att ni kunde hänga med. Vi skulle testa det här nya konceptet med frukost. Men det blev inte som det var tänkt. Mina uppgifter om vilka tåg som har det nya konceptet stämde inte. Så det blev den vanliga frukosten. Vi har den vanliga juicen, den trevliga yoghurten med hallon, fruktsalladen och lite pålägg och ägg och i mitt fall pyramidbröd. Sådana här runda bröd. Vi har bokat retur också från Gävle och på det tåget ska det också vara nya konceptet. Det ska bli spännande att se om det funkar där. Inget fel på det gamla, det känns som frukosten hemma. Man får ungefär det man förväntar sig och det är inte tokigt alls. Så att även om resan inte riktigt vore så här tänkt på så blir det en bra frukost. Men häng med så ska vi se hur det blir på returen. Kanske vi har bättre tur där och titta på nyheterna. Men nu får ni gå vidare. Nu ska jag äta frukost. Nej men hejsan tågvänner, det är ni igen. Vad kul. Jag hängde med till Gävle. Ja, satt ni tillsammans med mig så såg ni ju att det blev inte riktigt den här frukosten som jag hade hoppats på. Den här speciella frukosten som man testar på en del tåg nu under början på september. Varför det blir så, det vet jag inte. Det finns ju inte heller någon utlovad tidpunkt eller tåg som gäller. Utan jag har fått tag i en förteckning över de tåg och de avgångar som man tänker testa. Nej, förteckningen var tydligen inte korrekt. Eller man kanske helt enkelt har ändrat sig. Så det blev den vanliga frukosten. Och inget fel på det. Den är bra. Den är variationsrik. Den innehåller det mesta man behöver. Och ja, lite grann till skulle jag vilja påstå. Man lämnar aldrig som frukost hungrig. Men det blir inte någonting av det här nya då, som jag hade hoppats på. Men så är livet. Man kan inte alltid få som man har tänkt sig. Och här finns inget officiellt åtagande från SJ om att man ska kunna leverera den här nya frukosten på ett speciellt år. Det var bara så att jag hade information som tyvärr inte visade sig stämma att just det här tåget ska ha nya frukosten. Nu ska vi åka tillbaka direkt igen härifrån Gävle. Trots att solen skiner, det är ett underbart väder skulle jag vilja säga. Ni som har varit här tidigare under vintern till exempel vet att det kan bli grusamt kallt här där vi står nu vid Gävle. Men idag är det en alldeles underbar morgon. Ja, vi ska åka tillbaka till Stockholm med ett tåg som också ska ha det här nya konceptet. Nu vet jag inte hur det kommer att funka på det tåget och jag är inte helt säker att vi får frukost överhuvudtaget för att jag bokade igår kväll och ja, det är tåg som vänder i, jag tror i Sundsvall då, så att det kan vara så att det inte ens finns någon frukost ombord. Men vi ser vad som händer och ja, nu är jag i alla fall bättre efter att jag har fått en alldeles utsökt standardfrukost av stor typ på vägen upp till Gävle. Så häng med så kan vi se vad som händer på återresan. Vi syns igen. Kul! Ja, det blev ingen specialfrukost den här gången heller. Det blev den vanliga frukosten. Och den är absolut helt OK.
Vi har här då den yoghurten med hallon. Hallonen är numera inte färska, de är kokta. För det var lite problem med, tror jag, bakterier i hallon. Inte precis hallon, men ja, efter det så har man börjat koka hallonen då. Det blir inte lika kul, men det kanske är bättre så. Fruktsallad, lite ananas, grapefrukt och apelsin under den. Och sedan då en tallrik med lite småris, lite ägg, lite paprika, gurka, hästkött, eller hamburgerkött tror jag det heter nu, men skinka och en ost och där under salladsblad. Det finns också lite kaviar till tillägget. Och sen flaska med juice. Aldrig fler med juice på morgonen. Lite olika sorts bröd. Jag väljer alltid då det här runda brödet då som jag gillar, det hårda brödet. Så det blev inte en specialfrukost, men en absolut suverän vanlig stor frukost. Så nu återstår bara en sak och det är njuta och bra. Så. Ja, så var man tillbaka i Stockholm igen. Det var en alldeles utmärkt resa med trevlig personal och trevliga tåg och trevliga medresenärer. Men jakten på den här speciella frukosten, den blev inte som jag hade tänkt. Det var bara den vanliga frukosten på just det här tåget och tipset som jag hade fått om att det skulle finnas en speciell frukost och ett speciellt servicekoncept på just den här förbindelsen stämde inte. Så jakten på det nya servicekonceptet och den nya frukosten får ju fortsätta. Och har du något tips på var jag kan hitta den och vilka tåg som är berörda, så hör gärna av det till mig. Jag ger inte upp. Den ska vi hitta. Den speciella frukosten och speciella nya servicekonceptet. Det ska vi verkligen se om vi kan hitta någonstans. Så har du tips, har några idéer, hör av dig till mig så ska vi se om vi kan få tag i den. Hej då!